en älg också. Går det bra? Ja, skönt att ta det lugnt. Ja, där. Titta, de har gått åt det här hållet. Heja! Ända från Sirers. Jätteroligt. Det var Johanna Fischer från schweizisk deltagare. Jättekul att det här loppet har spridit sig ut i Europa med katalonskt, franskt, italienskt och schweizisk deltagande alltså. Jätteroligt. Ja, ska vi se. Vem är först? Ja, det är nog... Ja, det var ett lopp mellan en annan gubbe och en dam. Jag har nog inte det finns elitlöpare. Roligt att se. Stora mål för älgen. Ja, han har inte sett mycket konkurrens från andra älgar. Ja, jag vet inte. Hej älgen, gick det bra i skogen? Han är fransman. Åh, jaha. Ja, det var värre. Alla klasser, så att... Inger Askfjärden från Orsa. Man blir bättre och bättre. Ja, man blir bättre. Hur gammal är du? 74 år och springer med snöskor här i tight skiddress och ser jättestimmad ut. Ja, jättekul att se. Ja, du, hur mycket tränar du? Ja, jag har kört 20 mil sedan i oktober. Med snöskor? Ja, med snöskor. Jag gör mycket annat också. Skidor och allt möjligt. Ja, vi kan helt enkelt konstatera att Inger är en riktig kutgumma från Orsa. Ja,
Grattis! Jättebra gjort! Grattis! Från Vikarbyn. Tillsammans så har vi ett bord där vi är. Snöskoracet här i Rättvik från Frankrike, Laurent Vidal. Congratulations. Thank you. Sorry, I didn't speak very well English, but it was a very beautiful race. And last year I was second behind Martin Johansson. This year I first. It's a good. And thank you for everybody. Här kommer också hans kompis från Frankrike och han är alltså jätteglad och han tycker att det är ett jättefint ställe Rättvik och jättefin bana och han var överlycklig av att ha vunnit idag och han kommer gärna tillbaks igen. Men helg också!